växa hela tiden. Men vi har stark konkurrens från andra europeiska metropolområden som, precis som vi, vill skapa jobb och attrahera investeringar. Vi är 4,3 miljoner invånare. Östra Danmark och södra Sverige. Under de närmaste 10 åren blir vi 300 000 fler invånare i Greater Copenhagen. Världen kommer hela tiden närmare. Därför är vår infrastruktur avgörande. Det ska vara lätt för både människor och varor att komma till, från och genom Greater Copenhagen. Fler invånare och ökad konkurrens sätter press på vårt väg- och järnvägsnät. Den stigande trängseln hämmar rörligheten och förlänger restider. Det påverkar vardagen både för invånare och näringsliv och därigenom våra tillväxtmöjligheter när vi blir fler som reser och fler transporter. Vår vision är att knyta samman Greater Copenhagen med resten av världen. Greater Copenhagen har därför satt ambitiösa mål. Utbyggnad av Köpenhamns flygplats till en internationell knutpunkt. Fehmarn Bält-förbindelsen mellan Danmark och Tyskland står klar 2028 och kommer radikalt att förändra rörligheten både för människor och godstransporter. De nya trafikströmmarna gör det nödvändigt att utveckla infrastrukturen ännu mer. Därför arbetar vi också för en fast förbindelse över Öresund mellan Helsingborg och Helsingör, metro mellan Malmö och Köpenhamn, höghastighetståg från Malmö till Stockholm, utbyggnad av Västkustbanan till Göteborg och vidare upp till Oslo. Vi vill göra det möjligt att resa med tåg till Köpenhamn eller Malmö på under en timme, oavsett var i Greater Copenhagen man är. Och de snabbaste tågförbindelserna ska ta max 2,5 timme mellan Köpenhamn och Hamburg, eller Malmö och Stockholm. Infrastruktur skapar sammanhang och gör att vi kan hindra Greater Copenhagen från att bli en flaskhals i framtiden. Men utvecklingen kommer inte av sig själv. Det är nödvändigt att planera tillsammans över landsgränsen. Vi måste investera i robusta, innovativa och gröna transportsystem som förenar vår metropol, över Öresund, med Europa och med resten av världen. Det handlar om att skapa bättre förbindelser och hållbar tillväxt, om att kunna bo på en plats och arbeta på en annan, och om livskvalitet. Det vinner Sverige, Danmark och Europa på. God morgon allihopa! Är ni pigga och glada? Ja, jag tycker det är på sorgligt här. Vet ni vad? Nästa år är 20 år sedan Öresundsbron invigdes. Jag kommer ihåg att man pratade om det här loppet, man skulle springa genom tunneln blir det då. Och jag hoppas givetvis att det blir ett pris på det. Men vilken effekt har egentligen Öresundsbron haft? Den har varit fantastisk för Skåne och för våra gränsregioner. Och nu är det dags att ta nästa steg. Sverige och Skandinavien är små i ett globalt perspektiv. Och vi behöver samarbeta för att kunna stå oss internationellt starka. Och Sverige är ett exportberoende land. Och vi behöver dra nytta av den tillväxtpotentialen som de här gränsregionerna kring Greater Copenhagen har. Men varför? Ja, större marknad, mer kompetens, fler arbetstillfällen, kortare transporttider för varor och för människor. En attraktivare arbetsmarknad och bostadsmarknad. Men också ett sätt att sätta regionen och Sverige på den internationella kartan. Vi behöver fler utländska investerare. Från Region Skånes sida, för er som inte känner mig så heter jag Anna Jänke och är regionråd just i Region Skåne. Så ser vi en fast förbindelse mellan Helsingborg och Helsingör som faktiskt något som behövs till för om vi ska kunna ta nästa steg. Skåne är en transitregion. Väldigt många varor kör genom Skåne till hela resten av Sverige men också till Skandinavien. Redan idag finns det fullt med flaskhalsar som påverkar det. Och vad händer då egentligen när Fehmarn Bält-bron är klar? Vad händer då? Och jag tycker Fehmarn Bält-bron är fantastiskt bra. Jag ser egentligen bara möjligheter. Men om vi ska kunna ta tillvara på de möjligheterna så måste vi också ta och se till att ordna den infrastruktur som behövs. Och det finns total politisk enighet om precis det ni såg här på den här filmen mellan alla partierna. Och det känns väldigt tryggt. Vi vill samma sak. Vi vill att våra regioner och att Sverige ska växa ännu mera. Och det jag gillar allra mest med den här förbindelseidén, det är faktiskt att den finansieras av brukarna. Och jag älskar sådana projekt där man själv inte vill gå in med skattemedel. Och på sikt faktiskt gynna Sveriges ekonomi på olika sätt. Men det jag innan vill understryka det är att när den här utredningen är klar om 2020, då är det jätteviktigt att vi kommer till skott snabbt så vi inte tappar mer tid.
För om vi gör det så kommer tillväxtpotentialen i Skåne och regionen att minska. Och det vill vi ju absolut inte. Men jag vet en person som kan ännu mer om detta än vad jag själv gör. Man kan väcka honom mitt i natten och han kommer rabbla 300 argument plus lite till för varför den här bron ska, eller den här förbindelsen ska till. Och det är nämligen dagens moderator, kommunstyrelsens ordförande Peter Danielsson. Välkommen upp! Tack så mycket, Anna. Peter Danielsson heter jag och är till vardags ordförande i kommunstyrelsen i just Helsingborg. Så att man kan verkligen väcka mig mitt i natten och få alla argumenten. Jag är lite skakad av upplevelsen också att hamna på den här sidan. Jag brukar normalt sett alltid vara med i panelerna. Det är jag som ger svaren, inte ställer frågorna. Men jag ser fram emot att nu under en 40 minuter ungefär hjälpas åt och se till att få fram så mycket som möjligt ur den här kompetenta panelen som vi ska ha sen och få dem att berätta så mycket som möjligt om både vad som är på gång i den här så kallade strategiska analysen som Lennart Andersson ska prata om lite senare, men också få höra lite från näringslivets perspektiv, både från regionen men också från hela västkusten. Men innan vi går in på det så har jag då som moderator fått en uppgift, och det är sådana GDPR-tider. Jag vet inte om ni är lika... Det är mitt favorithatobjekt, ska jag säga. Det får man kanske inte säga som politiker, men jag tycker det är en fruktansvärd lagstiftning. Hur som helst så ska ni vara medvetna om att om ni inte vill vara med så ska ni vara medvetna om att allting spelas in. Det kommer alltså fotograferas här inne idag. Livesändas också. Så vill ni inte vara med så får ni antingen ta en påse över huvudet eller gå ut. Är ni med på det? Ja. Och det här kan alltså också publiceras överallt, bara så ni vet om det. Så. All right. Seminariet idag, hur är det uppbyggt? Jo, vi ska ha ganska högt tempo och vi ska vara så konkreta och koncisa som vi bara kan. Vi kommer börja med att få en 8 minuters dragning av den dynamiska, kompetenta och trevliga regionchefen för Trafikverket Syd, Lennart Andersson, som ska ge oss de senaste hetaste rönen från just den här svensk-danska undersökningen, strategiska undersökningen. Därefter så kommer Johan Trové från Västsvenska Handelskammaren som är vd där och som ju har gjort sig känd långt utanför bara den regionen som en person som driver inte minst infrastrukturfrågor som är viktiga för tillväxt. Kommer att köra lite grann kring vikten av kopplingar mellan Oslo och Hamburg och vad har det för betydelse för näringslivets utveckling. Och sen ska vi komplettera med 2 stycken kompetenta, kunniga och vassa damer i bemärkelsen vd för 2 företag som agerar i regionen. Dels Wihlborgs och dels Sydgrönt. Och det är Sara Berger och det är Ulrika Hallengren som kommer också komma upp sen och delta i den här paneldiskussionen som vi avslutar med. Någonstans 10.43 ska jag summera på 1,5 minut och 10.45 ska vi sluta. Så ni fattar, vi är lite press här och det är därför jag pratar så fort. Jag ska försöka dämpa tempot lite. Så, är ni med? Ja, bra. Lennart, var står vi? Vad händer? Välkommen. Ge honom en applåd. Tack så mycket. Kul att vara här och kul att få berätta lite grann om infrastruktur. Det är så när man jobbar med infrastruktur, man möter hela tiden en omvärld som ingen är nöjd, alla vill ha mer. Men det blir ett normaltillstånd det också. Och nu så skulle vi ha upp en bild från mitt bildspel. Där är vi. Och där är vi. Det är det här det handlar om. Jag ska berätta om det uppdraget som vi har just nu tillsammans med våra danska kollegor att utreda och göra en strategisk analys av förutsättningarna för en kompletterande ny förbindelse till den vi redan har idag. Vi har ju ett kostnadsspann som är framplockat för ett antal år sedan och som vi fortfarande utgår ifrån. Och vi kommer att förfina kostnadsinriktningen under arbetets gång. Vi jobbar med något som heter successiva kostnadsanalyser så att vi ringar in vad är det för prislapp vi egentligen pratar om när vi redovisar uppdraget 2020 till den svenska och den danska regeringen. Det hänger med. Ja, snart är det 20 år sedan vi hade förbindelsen på plats. Men för 10 år sedan då kan man säga då börjar tankarna om ytterligare en fast förbindelse över Öresund. Och det här är en bild från ett svensk-danskt ministermöte. Hyggliga delar av de båda regeringarna som träffades utanför Limhamn och pratar om ett antal frågeställningar varav en fast förbindelse ytterligare var en av de gemensamma frågeställningarna. Och då blev det också ett embryo till ett uppdrag som dåvarande Trafikverket gjorde tillsammans med Region Skåne och danska kollegor kring att börja titta på förutsättningar.
när i tid kan man tänka sig att den nuvarande förbindelsen inte räcker till och hur kan man då ta nästa steg i ett gemensamt arbete? Vi levererar ett uppdrag i 2012 vill jag minnas. Och strax efter så fick vi också uppdraget inom ramen för kapacitetsutredningen att titta vidare på dels vår egen infrastruktur men också kopplingarna till omvärlden. Och då tog vi några steg till. Och det här är ju inte bara ett lokalt projekt. Det är inte bara att ersätta färgerna mellan Helsingborg och Helsingör som vi ser på den här bilden också. Utan det är alla dimensionerna. Det är det lokala självklart. Hur kan man få en lokal regional arbetsmarknad att vidgas? Men det handlar jättemycket också om våra nationella och inte minst internationella kopplingar. Vi i verket vi betonar också väldigt mycket sårbarhetsperspektivet. Vi har en fast förbindelse. Den är sårbar. Och vi betonar också i verket möjligheterna till en ökad integration i norra Öresundsområdet. Hur kan vi fånga in hallänningarna och skällänningarna i samma arbetsmarknad? Vi är rätt så duktiga i de olika länderna att prognostisera och göra bedömningar inom den egna geografin. Vi är rätt så duktiga på att göra prognoser kring vad händer i ett utbyte mellan Skåne, Kronoberg, Skåne, Blekinge. Men när man pratar om vad som händer mellan två länder så finns det så många parametrar och faktorer som spelar in som vi har begränsad kunskap kring som det ser ut idag. Och det är de frågeställningarna som vi försöker få fång på, ringa in och jobba tillsammans svenska och danska kollegor. Och här är ett antal aspekter som vi försöker fånga in. En del kan vi göra prognoser kring. Och en del har vi väldigt stora svårigheter att faktiskt tro någonting om framtiden. Exempelvis är vi rätt så duktiga på att göra persontransportprognoser. Vi kan bedöma hyggligt väl hur mycket man kommer att resa givet en viss infrastruktur om ett antal år framåt. Men det som är väldigt, väldigt svårt att prognostisera det är hur godset kommer att utvecklas. För det har så mycket att göra med världskonjunkturen och både den lokala konjunkturen och hur transportströmmar förändras över tid. Kommer det vara mer på sjö? Kommer det vara mer på landbacken? Vad kommer de nya kopplingarna mot Kina på järnväg att innebära? De frågeställningarna är väldigt svåra. Och sen näringslivet är inte så lätt att prognostisera. För det går väldigt snabbt uppåt ibland och ibland så dippar näringslivet. Så i de delarna är vi, ja, där trevar vi faktiskt efter att hitta bra modeller. Fehmarn-Bält-förbindelsen, ja, vi tror väl den är där 2028 eller något år därefter. Oberoende av vilket så kommer den på plats och den kommer att generera nya resandeströmmar. Inte så att Skåne kommer att kantra, men det kommer självklart att generera ytterligare flöden. Vi har då det här uppdraget tillsammans med våra danska kollegor. Och det känns som en styrka att det här är inte ett svenskt uppdrag, det är inte ett danskt uppdrag. Det är ett gemensamt uppdrag som vi ska leverera tillsammans. Och det är jäkligt kul att jobba med våra danska kollegor och komma in i de här frågeställningarna och bena i olika delar. Sen har vi ju uppdragsgivare som har olika behov av att vara uppdaterade hela tiden. Och där kommer det också fram en del skillnader i politiskt ledarskap och hur vi driver våra respektive organisationer. Som är spännande att ta del av. Vi har också fått Interreg-pengar och det är vi tacksamma för. Så totalt så i den här strategiska analysen förfogar vi över strax under 20 miljoner. Och mycket av jobbet görs in-house och en del har vi konsulter till. Så vad går det ut på då? Ja, självklart så skrev vi om projektspecifikation som svensk och dansk regering känner att det här går vi för, det här står vi bakom. Och det innehåller också ett antal förutsättningar och villkor för arbetets framdrift. Exempelvis, vi ska titta på en vägförbindelse och vi ska också titta på en järnvägsförbindelse för persontåg. Och då ska vi liksom försöka hitta den gemensamma modellen, den här gränsöverskridande prognosen. Och då skruvar vi på danskarnas prognosmodeller, vi skruvar på svenskarnas prognosmodeller och får ihop någonting som vi tror funkar i det här perspektivet. Och det bygger vi väldigt mycket också på de erfarenheterna som vi kan dra av Öresundsbron och vad det har genererat i resandeströmmar och transportströmmar. Vi ska också kolla på hur kan man trafikera, framförallt järnvägssidan, hur kan man trafikera med en ny förbindelse? Vad kan det öppna upp för möjligheter att skapa motsvarande Öresundstågsupplägg som då knyter Helsingborg-Helsingör och vidare i geografin mot Blekinge, mot Halland. Ja, det är egentligen fantasin som begränsar i det här perspektivet. Och sen ska vi då titta på, det kostar ju, allting kostar.
Men som Anna var inne på här, det här är någonting som skulle kunna ligga utanför de ordinarie statsanslagen. Alltså att hitta en annan finansieringsform. Och man behöver inte ha någon större fantasi för att titta på hur man löser finansieringen på Öresundsbron och på de förbindelser som är byggda i Danmark och som nu pågår mot Tyskland. Alltså det vi tänker oss det är att beskriva någon form av avgiftsfinansieringsmodell med skulle kunna funka ett statligt bolag då som är garant för det här och sen staten som står för lånen under den tiden som projektet byggs och sen avbetalningseffekten. Sen ska vi titta på de samhällsekonomiska analyserna och vi är bra på att räkna på vissa saker i verket och sen har vi också respekt för att vissa saker det går inte att räkna på. Och vi har punktat några saker här som det går inte att exakt beskriva i monetära termer vad det här kommer att generera för nyttor. Däremot så kan vi verbalt beskriva att det är troligt att de här effekterna kommer att uppstå utifrån tidigare erfarenheter och samlad kunskap. Vi vet ju att det händer saker på bostadsmarknaden, att få länder kommer samman. Vi vet att det händer saker på arbetsmarknaden. Vi kan gå upp på den ena sidan och ner på den andra och då blir det ju ett kommunicerande kärl som jämnar ut toppar och dalar på ett positivt sätt. Och sen ska vi då titta på avgiftspolitiken, det vill säga vad är det för taxesättning vi ska sätta på en ny förbindelse för att kunna optimera tillgängligheten i norra delen av Öresund. Och det är klart, sätter vi noll i taxa så blir det ju ett fenomenalt resande. Alltså gratis är bra, men det blir rätt så svårt med avbetalningen. Så det gäller att hitta en balans där med den befintliga förbindelsen och den då blivande. Så det vi håller på med nu det är att titta på linjeföringen på väg och järnväg, byggbarheten. Man har förutsatt en borrad tunnel. Kan finnas andra alternativ vi tänker jobba med. Och föreslå den här rapporten. Vi tittar på miljökonsekvenser och så försöker vi ringa in kostnaderna. Det finns ju så himla mycket uträtt kring den här förbindelsen. Och vi har rotat fram 70 tidigare publiceringar och rapporter som vi har försökt skärskåda och kvalitetssäkra. Och gör man fel antaganden i någon av de gamla rapporterna så bygger man vidare på fel antaganden. Och det är det vi försöker att rensa upp så att vi kan stå för det här samlade materialet tillsammans. 2020 levererar vi till de båda regeringarna och vad som händer då får vi väl fortsatt följa. Tack Peter! Tack så mycket Lennart. En applåd till Lennart tycker jag. Stanna en sekund. Du ska få en snabb fråga. Blir ni klara i tid? Ja, nej. Ja, men det blir vi. Det blir ni. Bra. Och den nästa fråga då. Vad skulle liksom bli nästa steg när man har levererat detta och man nu ska gå vidare med projektet? Nästa steg skulle väl bli att förhoppningsvis blir det något möte mellan de båda regeringarna där man tar del av vårt arbete och ger oss möjligen ett fortsatt uppdrag att gå loss med en fysisk planläggningsprocess. Just. Tack så mycket Lennart. All right, då tycker jag vi släpper upp Johan Trové från Västsvenska Handelskammaren och jag tycker den här bilden säger ju ganska mycket. Man ser kopplingarna här och man ser ju också hur nära det blir ner om man kommer över här och får den tidsbesparingen. Så att, vad har det för betydelse nu Johan att koppla Göteborg med Hamburg ur ett näringslivsperspektiv? Varmt välkommen. Tack så mycket. Först och främst intressant karta. Jag kan tala om att den är faktiskt inte riktigt korrekt ritad för att det här gråa fältet, för det är ju Greater Copenhagen-arbetet som ni har målat in här. Det ska vara i princip, det ska snudda Göteborg för det räcker med att åka 10 minuter söder om Götaplatsen så hamnar man i Greater Copenhagen. Det är ganska fantastiskt faktiskt. Och det gillar vi från Göteborg och jag trycker på mina politiker hemma i Västsverige att det är nog läge att Västra Götaland eller framförallt Göteborg åtminstone hänger på Greater Copenhagen. Och anledningen är att jag tror att vi har mer gemensamt än vad vi har med vår huvudstad. Inget ont, jag är från Stockholm, jag älskar Stockholm och det är där den största delen av makten i Sverige sitter, det får man nog bara konstatera. Men dilemmat är ju att Stockholm ser sig mer som en centralort i Mälardalen än som huvudstad i Sverige. Det vill säga att man gynnar bara sina egna intressen och att Stockholm ska utvecklas. Och sen har man liksom glömt att det finns fler storstadsregioner i Sverige som behöver växa. Och därför så blir det här oerhört intressant utifrån faktiskt en koppling där man utvecklar en arbetsmarknad. Och det är den stora utmaningen för näringslivet. Det är att hitta kompetens.
Och det här skulle öppna upp för en enorm möjlighet på regional pendling. Och jag tycker det är tragiskt att vi faktiskt är 2019 och vi har fortfarande enkelspår mellan Göteborg och Malmö. Och det tar 2 timmar och 18 minuter det snabbaste tåget, tror jag, på en sträcka som är 27 mil. Det är ju inte jätteimponerande om man ser utifrån ett internationellt perspektiv. Så vi kan väl börja med, jag vet inte vad Lennart har för planer på att bygga ut till exempel vid Maria. Vore ju läge också till att börja med, så hade jag blivit väldigt glad faktiskt. Och vi har några sträckor till ytterligare som är i alla fall på gång. Men alltså regional pendling, det är det som ger möjligheten att man till exempel skulle kunna bo i Varberg och arbeta i Helsingborg. Eller att man kan bo faktiskt till och med i Landskrona och jobba i Göteborg. Alltså det är den typen av möjligheter som man öppnar upp för persontåg och personpendling. Sen är det ju oerhört intressant med öppningen ner mot det starka ekonomiska delen av Tyskland givetvis. Och jag tror att många i Sverige kommer stå där och klia sig i huvudet och säga vad var det som hände den dagen som Fehmarn Bält öppnar upp. Och de möjligheterna som det faktiskt ger. Men vi får inte glömma de som har en väldigt liten röst, det är nämligen godstransporterna. Och det här är ju en oerhört trafikerad sträcka med godstransporter där alla har insett, det gjorde man redan på 70-talet, att vägtrafiken är väldigt belastande för den här sträckan. Och vi blir i princip ett transitland för norsk lax och så vidare. Här tror jag att det också är väldigt viktigt att man tittar på hur det här ska hanteras ut i ett godsstråk. Och där tror jag att den förbindelsen skulle kunna nyttjas väldigt väl. Jag vet inte hur glada danskarna är att få ner godstågen via norra Köpenhamn. Det har ni en bättre koll på än vad jag har. Men det är en viktig funktion som jag tror att vi inte får glömma. Så att slutsatsen jag har är att här skulle vi skapa en otroligt intressant axel mellan Oslo, Göteborg, Malmö och Köpenhamn vidare ner mot Hamburg. Det är en av de mest befolkade delarna i Skandinavien faktiskt. Och kan man från politiskt håll enas, för det är det jag tror krävs. Att man enar sig, precis som man i Danmark, när Jyllandsbänken har enat sig och bestämt sig, så blir det så. Och så borde det vara i Sverige också, att när den västsvenska bänken eller den västkuska bänken med Skåne, Halland och Västergötland har bestämt sig, så blir det så i Sveriges riksdag. Det är liksom en dröm jag har, att man kan enas på en sånt område. För det skulle behövas, för då tror jag att man faktiskt i huvudstaden inser att man inte bara ska vara centralorten i Mälardalen, utan faktiskt vara rikets huvudstad. Tack! Tack Johan. Om man då får fråga, liksom, hur tycker du vi ska göra? Vad är nästa steg här? Vad ska Västsvenska Handelskammaren göra för att bidra till en sån här utveckling? Vi har ju länge diskuterat att vi har en eftersatt infrastruktur i Sverige. Och vi har ju fler sträckor som vi har en undermålig infrastruktur på. Och det är ju mot Borås, Jönköping från Göteborgs håll till. Och vi har ju Landvetter flygplats som saknar järnvägsförbindelse. Och det som alltid kommer upp är att det saknas pengar. Det är Trafikverket. Önskelistan är lång. Objekten är många som ska in. Och vi har också en skuld utav att man har haft för lite underhåll och investeringar i svensk infrastruktur. Så att man måste hitta alternativa lösningar, och det är där som jag tror att regeringen nu faktiskt är på gång. Det är en av de punkterna i 73-punktsprogrammet ju. Att hitta alternativ finansiering, om det är lån eller om det är att bygga ett bolag, alla Öresundsbrokonsortiet, eller att låta pensionskapitalet arbeta. Det får politikerna hitta en lösning, men jag tror att det är det vi måste få till. För vi kan inte lösa de här sakerna via budget. Då får vi vänta till åtminstone mitt liv är slut, och också tyvärr mina barns liv också har ändrat. Men det som förbryllar mig just i den här frågan om Helsingborg och Helsingör är ju att det finns ju alla de parametrarna på plats. Det är liksom en avgränsad förbindelse, det går att ta ut en avgift, där finns trafik redan idag. Vi har köer av pensionskapital som skulle vilja göra investeringen direkt. Men ändå så kommer vi liksom inte loss. Vad är det liksom? Nej, men det är ju varje finansminister säger att man ska spara i ladorna och att det här ska tas över budget och att staten minsann lånar billigare än alla andra finansieringsformer. Så länge man säger det som finansminister så låser man sig vid att hitta andra alternativlösningar. Men då kommer inte heller investeringar till. Så det är liksom, om man nu inser att det måste till och man inte anser att man vill låna, då får man väl hitta bara andra lösningar. Om jag säger att jag tror att Anna Jänke här, som representerar Region Skåne, jag själv som representerar Helsingborg,
gärna gör ett handslag med Västsverige kring att försöka föra den här frågan vidare. Skulle du ta den handen då? Självklart. Ja, det är bra. Nej, men det är snabba ryck. Ja, men det, jag tror att vi måste göra det. Ja. Och ja, men vi ser oss väldigt mycket som olika, men vi har faktiskt en sak väldigt gemensamt. Vi är två storstadsregioner som aktiebolaget Sverige behöver. Exakt. Stockholm kan inte ensamt dra det här landet, och därför så måste Göteborg och Malmö framförallt hjälpas åt, och de regioner som de skapar. Ja. Så det är ganska naturligt. Mycket bra. Jag får börja stanna, Johan, och så bjuder vi upp också, vi kan börja med Ulrika Hallengren som är vd för Wihlborgs fastigheter, som ju har kommersiella lokaler både i Malmö, Lund och Helsingborg och ju är verksamma i regionen. Varmt välkommen hit. Tack. Också Sara Berger som är vd för Sydgrönt som är Sveriges största leverantör av svenskproducerad frukt och grönsaker. Huvudkontor i Helsingborg, har också ett logistikföretag som heter Sydlog, tror jag. Exakt. Så ni är också i allra högsta grad involverade. Trevlig. Och bara så ni vet, så all frukt och grönt ni äter i princip kommer via Helsingborgs hamn. Det var en liten parentes, men så är det. Så den är viktig. Och sist men inte minst, Lennart, du är välkommen tillbaka också upp på scenen här. Vi kan väl börja med Sara, tänker jag då, för frukt och grönt är ju viktigt. Och ni transporterar ju mycket av det. Vad skulle det innebära för er med en fast förbindelse och korta transporttider till Danmark till exempel? Men jag skulle vilja se det först i två perspektiv såklart. Dels är ju Skåne en extremt stor hubb för svensk matproduktion. Och där tror jag det finns jättestor potential för framtiden. För vi har en hållbar, väldigt långt gången, vad ska man säga, livsmedelsproduktion som är i världsklass. Så det ser jag en jättestor exportmöjlighet. Och ser jag till mig själv, för Sydgrönt, så är ju vi då en producent av grönsaker. En färskvara som är helt beroende av en fungerande infrastrukturmodell för att faktiskt lyckas ta del av en sån export. Så jag ser väldigt stora möjligheter i utökade exportvägar. Just det. Och vad skulle en HF-förbindelse innebära för er då? Det är ju kortare tider eller vad är liksom... Ja, det blir ju egentligen en dubbel access. Vi känner ju av idag att det är ett otroligt stort tryck på Skåne. Vi har ju som sagt ett logistikföretag, vi har odlare över hela Skåne, Halland, Blekinge, och det är väldigt tufft tryck på vägnätet. Så vi tror ju att två förbindelser skulle kunna lätta liksom för hela regionen, men också då möjliggöra ytterligare en väg till nya exportmarknader. Mm. Ulrika, vi vet ju att alla infrastruktursatsningar höjer värdet på mark och på fastighet och så det är ju i grunden bra för din business såklart. Men finns det liksom andra anledningar till varför det är viktigt även för er? Jag tror att man kan se det utifrån liksom egentligen väldigt enkla modeller. Här bor 4 miljoner människor i den här regionen. Vi har ett vatten emellan oss som gör det lite krångligare att verkligen ha nära förbindelser. Och vi vet att ska vi liksom få till en riktigt bra utveckling så behöver man ett antal basala saker. Vi behöver människor, det har vi. Särskilt unga människor på den svenska sidan. Det gillar danskarna, för de vill de komma åt. Man behöver utbildning, det har vi också. Det finns mycket innovationskraft och det finns mycket utbildning. Och så behöver vi infrastruktur för att kunna liksom koppla ihop de här människorna. Vi har tränat oss sen tidigare, byggt den där bron för länge sedan. Det gick ju rätt bra. Ju mer saker vi kan göra för att göra det ännu enklare att både röra sig i nord-sydlig riktning längs den västra sidan av Sverige, men också över vattnet, det är bra för vår region. Och den här noden som finns både i Helsingborg med transportnod, viktig för hela Norden, men också Norden Öresund, behöver göra de här investeringarna för att vi ska ta ett långsiktigt ansvar. Det funkar idag. Det börjar bli trångt. Vi ser att vi hämmar tillväxt tack vare att det är trångt och börjar knalla till sig. Det är vår uppgift idag att planera för framtiden. Den som vill vara en långsiktig aktör, oavsett om man är långsiktig i form av att man har ett samhällsansvar och jobbar för en kommun eller för en region, eller om man som vi är en fastighetsaktör som finns i den här regionen och jobbar långsiktigt. Det är klart vi måste driva de här frågorna. Mm. Kom igen nu liksom. Mm. Och får man fortsätta där, vad gör ni idag eller vad kan ni göra för att det här skulle kunna bli verklighet? Nu väntar vi på den här utredningen förstås, just den här frågan, och det är ju jätteroligt att det är på gång. Vi som bolag försöker aktivera oss på många olika sätt.
Vi har ju till och med gått ut och sagt nu är den förslaget på investeringen inte just i Helsingborg, men i en annan närliggande stad så har vi sagt att vi är beredda att investera 1 eller 1,5 miljard i infrastruktursatsning. Inte för att det liksom leder till en direkt ekonomi för oss, men vi vet ju att det behövs för att vi ska kunna fortsätta bygga ekonomin. Och det är ju också ett sätt, jag menar, då är man ju nästan desperat när man säger att kom igen nu kör vi liksom. Så att vi kanske inte tar fram spadarna och börjar gräva i Helsingborg än, men vi gör ju mycket i Helsingborg för att fortsätta verkligen trycka på för fortsatta investeringar där också. Det är vi glada för. Johan är ju lite av expert på det här med driva. Nej, men jag är expert på att vara otålig också. Ja, vi ska ha stor respekt för infrastrukturbyggande utav större format. Jag kan ungefär ge det en tidsperspektiv. Alltså, det tar ungefär 25 år. Normalt i Sverige från liksom första förstudie till invigning. Och 25 år, då får ni själva tänka in det, så då är vi 2044. Så det som ska ske 2044 och framåt, det är de smarta tankarna vi ska tänka nu. Och därför är detta hög tid. Och sen så tycker jag det är helt oacceptabelt att det ska ta så lång tid att bygga infrastruktur i Sverige. Och det måste vi också tänka om hur vi liksom ska förändra det. Det är kanske en plats för ett annat seminarium, men alltså vi kan inte hålla på med så långa ledtider på den här typen av investeringar. Och där har du ett exempel då som du själv berörde, Västkustbanan från Göteborg till Lund. Där tog ju riksdagen beslutet 92 och vi har fortfarande enkelspår på vissa delar. Det är inte ditt fel, Lennart, jag vet, det är annars. Men ändå, det är ett typexempel på hur man inte ska göra. Men Lennart, när vi pratar nu om alla de här effekterna för näringslivet och så, kan man liksom få in de effekterna i de modeller och de beräkningar ni gör? Kan ni liksom visa på den nyttan när ni nu ska lägga fram er studie för regeringarna? Klar ni det? Det som går att bevisa i siffror, det kommer vi göra, men som jag sa innan också, att det kräver någon form av verbal beskrivning också kring de nyttor som inte modellerna förmår att fånga. Och det kommer vi att vara tydliga med. Och vi hade ju också en workshop i Helsingör nu tidigare i våras där vi samlade aktörer från turismen och näringslivet för att ge inspel. Vad är det vi måste fånga med nu i den här analysen innan vi redovisar den? Jättebra input. Och nu är det etablerade kontakter där, så de kommer inte glömma oss. Det var Johan. Det dilemmat skulle jag vilja säga, det är ju att de här metoderna, de här beräkningsmetoderna, samhällsekonomiska kalkyler och så vidare, de tar inte in alla effekter. Bara det att Sampers till exempel inte tar in prognoser som gäller gränsöverskridande trafik, det är bara det ett exempel. Och här har man hållit på och trätt mellan nationalekonomer sedan 70-talet om hur de här beräkningarna ska gå till. Och lik förbaska så används de varenda gång i argumentation, antingen för eller emot något större infrastrukturprojekt. Så jag tycker liksom det är hög tid att man liksom ändå tar de en väldigt stor nypa salt. De ska gärna vara stöd, men de får inte vara alenagörande, för i så fall skulle det inte behövas några politiker om det är så att samhällsekonomiska kalkyler endast är det som ska gälla. För då är det bara nationalekonomerna som bestämmer vad som ska byggas och inte. Inom ramen för den så kallade Sverigeförhandlingen där man ju tittar på den här förbindelsen och där man också la grunden för det uppdraget som ni fick, så pratar man ju mycket om det att det kommer finnas ett behov av att beskriva de här nyttorna som finns runt omkring men som kanske inte går att beräkna i modellerna. Är det så ni jobbar nu att ni kommer i det här också försöka beskriva en del som inte kanske går ner i just en faktisk beräkningsmodell utan ändå... Ja, men det är det, Peter. Alltså vissa saker kan man fånga, men det händer saker mellan två arbetsmarknader och mellan två utbildningsmarknader och kulturutbudet, besöksnäringen, turismen. Det är sådana aspekter som alltså, man kan hålla på och fila och förbättra våra modeller i all evighet, men man ska aldrig förledas och tro att det visar sanningen, utan det krävs ord och klä på det här arbetet också. Så modellerna är bra i perspektiv när man ska jämföra olika åtgärder mot varandra. Mm. Men den visar inte hela modellen när det är stora typer av infrastruktursatsningar. Höghastighetsbanor är också ganska svårt att visa på alla nyttorna som uppstår. Mm. Sara, jag förmodar att ni jobbar i branschorganisation och jobbar tillsammans med andra företag som jobbar med transport och logistik och sådär. Driver ni den här typen av frågor då i de sammanhangen eller hur funkar det liksom? Skulle säkert kunna göra ytterligare mer, men jag tror att det som är otroligt viktigt att förstå och för oss också, det är att vi vill gärna fortsätta att ha Helsingborg som en hubb, alltså för att någonstans det ligger väldigt strategiskt bra för att nå våra odlare.
Och det som jag upplever är svårt idag, det är ju att konkurrera om talanger och arbetskraft, och det centreras väldigt mycket till städerna. Och det tycker jag också är en debatt som behöver liksom lyftas fram i den här diskussionen, för att vill vi växa som företag så måste vi kunna hitta talanger och unga och nytänkande personer som ofta dras till städer. Så därför ser jag gärna den här regionen som en region. Mm. Och den frågan är jag gärna med och driver och trycker på också. Ulrika? Jag instämmer helt. Vi har ungefär 2000 olika företag som våra kunder i vår region. Idag så upplever vi allt mer att man pratar mycket om den frågan. Hur ska vi rekrytera rätt kompetens till våra företag? Det är det som är den hämmande faktorn för fortsatt utveckling. Och då gäller det att man kan transportera sig på ett bra sätt. Man måste kunna leva och bo på ett bra sätt och kunna ta sig till sitt intressanta jobb på ett framgångsrikt sätt. Och man måste också kunna röra sig mellan de här olika typerna av företag. Så att ha en infrastruktur som stödjer ekonomisk tillväxt i en geografisk region är ju helt avgörande. Och ibland känner jag att jag undrar om det inte kan vara en fördel att inte vara en nationalekonom utan att tänka i ganska grundläggande principer. Tror vi att det här funkar? Har vi tränat förr? Ja, okej. Okay. Jag förstår inte vad svårigheten ska vara. Och vi, som sagt, som det vi var inne på tidigare, 25 år bort, fatta vilket ansvar vi har idag att fatta de här besluten så att det händer någonting. Johan. Nej, jag bara liksom, det är ju det vi måste liksom få in i vårt mindset. Det är en helt annan värld vi skulle hamna i. Jag menar, kompetensförsörjning är den största utmaningen för näringslivet. Jag kan inte komma till ett enda av våra medlemsföretag utan att de nämner att det är största liksom problem idag, det är att hitta rätt kompetens. Och alla kan inte och vill kanske inte bo i städer, men liksom bara tänk tanken att Helsingborg och Göteborg skulle hamna i samma arbetsmarknad. Man kan så bo precis var som helst däremellan och jobba var som helst. Och då säger någon, ja men måste alla pendla? Nej, det måste man inte. Men det är faktiskt så att det privata livet kan göra att man har en respektive som har arbete på ena orten, man kan inte flytta, man har barn som är i en skola och så vidare. Och då är möjligheterna till att pendla upp till kanske en timme. Och det skulle vara helt möjligt, som sagt, det är under en timmes restid om vi skulle få bra förbindelser mellan till exempel Helsingborg och Göteborg. Och vad skulle det innebära för vår kompetensutveckling med kunskap, med kulturutbud och så vidare? Alltså det är de här sakerna som vi har väldigt, väldigt svårt att liksom beräkna fram. Precis, Lennart. Ja, men jag tänker, nu levererar vi det här uppdraget nästa år. Det som sen behöver ske, det är att svensk och dansk regering träffas. Nu har vi snart en dansk regering på plats och vi har den svenska. Börja etablera lite relationer och prata vidare de här frågeställningarna. För vi kan tycka väldigt mycket här, men ytterst är det ju därifrån som de slutliga besluten sen tas. Så det är viktigt att man hittar nya relationer. Ungefär som man gjorde då 2010 i Limhamn. Och lika vill du komma in. Vi har idag 25% av Sverige och Danmarks samlade BNP som produceras i den här gråfärgade regionen. Tänk om vi då hade lagt in Göteborg också i den. Då skulle det nästan bli 100. Alltså 75% i Göteborg och så resten är det. Visst, fine. Men jag menar, vilken kraft det finns i det. Den är värt att tänka på. Får jag bara säga, det som Lennart nämner här, att regeringen ska träffas, då vill ju till att varenda politiker som sitter i Sveriges riksdag som företräder Skåne, Halland, Västra Götaland är enade om den här lösningen. Det går ju inte att några börjar flöjta iväg i någon annan riktning och tycker någonting helt annat. Och där tror jag vi har en ganska rejäl resa att gå. Därför att det finns många olika viljor i olika partier. Och man faller lätt in i att man har en partitillhörighet istället för att man har en regional tillhörighet i svensk politik. Och där har vi en del att lära oss av våra norrländska vänner som alltid samlar sig. Liksom. Man brukar säga att de ska skjuta björnen först innan man delar bytet. Och det behöver vi lära oss lite av också. Jag tror vi också ska väldigt noga komma ihåg att vi idag har en handelsvara på den svenska sidan som inte har varit så tydlig tidigare när vi pratar med våra vänner på andra sidan sundet. Den unga, tämligen välutbildade befolkningen som vi har på den svenska sidan är avgörande för att Danmark ska kunna fortsätta, att Köpenhamn ska kunna ha fortsatt ekonomisk tillväxt. Och den handelsvaran är en viktig del, att det måste finnas behov från båda sidor när man ska samarbeta kring en fråga. Ja. Men någonstans, nu står vi i ett läge där vi är rätt överens här om att det här är någonting som behövs. Det här vidgar arbetsmarknadsregionerna, krymper avstånden, skapar nya möjligheter för företag till kompetenstillgång, men också för människor att kunna jobba på andra ställen och få ihop sitt livspussel.
Det finns ju enorm tillväxtpotential i detta, och dessutom då så är det inte en prislapp som behöver gå in i infrastrukturbudgeten, utan man kan finansiera det på annat sätt. Så caset är ju rätt starkt, både samhällsekonomiskt och ekonomiskt. Nu gäller det bara att få det genomfört, och då tror jag precis som Johan och ni är inne på att vi behöver samla oss längs hela västkusten. Vi har ju ett handslag redan här nu, men också samlas med näringslivet tillsammans, påtala vikten av detta. Och det finns ju ett gyllene tillfälle nästa år. Då är det 20-årsjubileum på Öresundsbron. Då ska ministrarna träffas förmodligen igen. Du visar ju hur det var vid 10-årsjubileumet. Då tog man ju ett handslag kring den här så kallade studien då, som ju har varit en platta egentligen för detta. Och då borde man kunna få till ett handslag där för att gå vidare med fortsatt arbete för att få detta på plats. Det skulle ju kunna vara någonting att samla sig kring. Att vid 20-årsjubileumet så tar man avstamp för nästa förbindelse. Och förhoppningsvis då kanske mot bakgrund av att man vet lite grann var ni ska landa in, Lennart. Då nästa år då. Skulle det kunna liksom vara en tänkbart scenario att jobba för? Lennart säger lite sådär. Ja, men alltså absolut. Ja. Bekymret är att regeringarna hittar ju sällan varandra eftersom det byts ministrar lite tätt. Ja. En ny sån kraftsamling, absolut, det vore bra. Ja. Ja, det var lite roligt. Catharina Elmsäter-Svärd som var infrastrukturminister i Sverige under ganska många år. Hon sa ju det att hon tyckte det var lite hopplöst, för hon fick ett första möte med en dansk transportminister och så kändes det som att man kände på varandra, och sen skulle man träffas igen och så var de utbytta. Så det var, jag tror hon avverkade 3 eller 4 på sina år, så att där är, du har ju en poäng där att det är lite hackigt. Och nu är det en ny transportminister igen på den danska sidan, så det återstår väl att se lite hur hans ingångar i det här projektet är. Men det är ju ändå en enorm framgång skulle jag säga att vi nu finns med en statlig utredning, att en statlig nivå tittar på frågan. Så har det ju inte varit tidigare. Och att båda länderna gör det. Exakt, och att man gör det tillsammans. Sen skulle det vara kittlande om det gråa fältet då gick och inkluderade Göteborg också när vi ses nästa år. Det hade varit riktigt häftigt. Jag tror att några här då hade blivit lite känns sig lite hotade kanske. Så. Men jag tror det är superviktigt att samla krafterna som finns som är utanför huvudstadsregionen, men inte göra det liksom i någon slags motkamp mot huvudstaden utan i samarbete sen, men ändå få visa tyngd och få kraft. Och där har vi ju ett viktigt jobb också att göra, att se till att vi går i takt. För det har norrlänningarna varit väldigt duktiga på, det behöver vi också göra längs västkusten. Nu har vi 2 minuter kvar, så det finns utrymme för typ en publikfråga eller så, om det är någon som har någonting som man sitter och verkligen tänker på. Då får du en. Har du en snabb? Har du en snabb fråga? Ja, okej. Tack, det är kul att vara med om ett halleluja-möte. Men det är inget märkvärdigt att vara entusiast när man är direkt berörd. I övriga Sverige är det väldigt ljumt intresse för detta. Och du sa att Skåne är enigt. I östra Skåne, visserligen ganska lite folk, där är man mycket mer intresserad av en slinga som passerar i järnvägen som passerar Sturup. Där vill man ha 2-spårig järnväg överallt. Fråga. Du måste komma till en fråga, ingen anförande. Ja. Det finns mycket annat som väntar. Och hur ställer ni er till det som övriga Sverige prioriterar mycket mer? Upprustning av nuvarande järnvägsnät som kommer att ta decennier. Väldigt få är intresserade av höghastighetståg eftersom man måste lägga stationerna långt utanför centrum. Jag kan svara. Jag förstod frågan. Den var inte så kort, men jag förstod frågan. Vi kan inte ha anförande här. Bara en sak till. Ja. Apropå export och import. Hamnutbyggnaderna som planeras är svenskt näringsliv, inte organisationen talar jag om, svenska företag, så mycket mer intresserade. Nu ger du dig in i allt annat. Men frågan var ju, finns det inte annat som är mer angeläget? Det finns det alltid, men nu råkar det här vara Sveriges nummer 2 och 3 regioner. Och det är därför som, jag menar, östra Skåne i all ära och andra delar av Sverige. Men nu är detta alltså de mest befolkade, de mest största regionerna i Sverige efter Stockholm och huvudstaden. Och AB Sverige behöver 3 draglok för att lyfta det här landet. Och därför så tror jag att det här är mer prioriterat än östra Skånes vilja eller norra Bohusläns vilja eller Värmlands norra delars vilja. Och då måste man inse att det är så.
Och dessutom kan man då säga som det sista löken på laxen eller så, att det här är ju ett projekt som går att finansiera utan att behöva ta några pengar från den ordinarie infrastrukturbudgeten. Och det är ju det som gör det helt unikt, skulle jag säga, i den svenska kontexten. Stort tack för att ni kom och deltog. Stort tack panelen för att ni bidrog med era klokskap. Tack så mycket. Vi ger dem en applåd. Tack. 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 Ah, foto. Tack.